idag, Anton, så har vi viktiga uppdrag, va? Vi ska äta upp allting på den här taco-menyn. Vi befinner oss på tacobar i Mölndal, va? Idag är det dags att återuppleva den här klassiska scenen. Kan vi äta upp allt på menyn, va? Nu är det tacobars chans, skulle man säga, att bli besegrade. Det är deras tid att bli besegrade. Detta är vår bingobricka idag. Mm. Vi kommer börja här uppe. Ja. Sen går vi neråt. Just sen vandrar vi liksom den långa vägen nedåt. Är det en pilgrimsfärd i menyn? Skulle det kunna vara. Ja. Sen när vi kommer ner hit, då börjar vi om. Och så går vi neråt hit och så går vi hit. Om kommer vi hit eller så går vi dit. Jag vet inte hur mycket det mat är, Anton. Men vitsen är i alla fall att den här menyn ska besegras. Vi kan väl förklara lite vad det är de har på menyn. Tacos har de ju uppenbarligen. Yes. Och sen har de då klassiker. Det är nacho deluxe, quesadillas och enchiladas. Och liksom burritos och burgare och såna grejer. Precis, lite nachos, lite sallad och en kidsmeny och så här, va? Som sagt, taco bar, det är ju då mexikansk tema på den här restaurangen, kan man säga. Okej, kan tittarna förvänta sig mexikansk musik då? Och det är väldigt bra för våra mexikanska följare. Just det, de tittar idag. Så de har lite sån här rustik plåt. Ja, lite, just det. Sån här, ni har sett lite kaktusar. Tequila-grejer och sånt här. Jag tror helt enkelt, Adam, att vi går och lägger vår första beställning. När kabeln är utdragen ur tröjan, Anton, så betyder det att vi ska ställa inte någon person mot väggen. Vi ska ställa på frågor kanske. Ja, Johanna jobbar här och hon ska liksom servera oss idag, Anton. Ja. Hur många tacos tror du vi liksom kan sätta i oss här idag? Bara tacos eller? Ja, menyn då. Ja, menyn. Mm. Tror du vi klarar hela? Du är skeptisk. Du har skeptiska uttryck. Ja. Okej. Men alltså, halva i alla fall. Halva tror jag. 50%. Okay. Det var inga höga. Jag vet inte om det är liksom bra betyg för maten att den är stor eller dålig betyg för oss, Anton. Kan vara en kombination kanske. Det kan det vara. Får jag fråga, vilken är din favorit på menyn? Soft tacos, spicy habanero tacosarna eller quesadillasarna. Då ser vi fram emot när vi kommer dit. Det tycker jag verkligen. Men det är lång väg dit, Anton. Så att, vi skulle vilja börja högst upp då. Och så tar vi en soft taco-meny. Ja. Och så tar vi en crispy taco-meny. Yes. Soft tacon kan du göra vegetarisk. Ja. För du gillar inte det hårda skalet, va, Anton? Nej. Min favorit är de hårda skalen. Då kan du ta dem då. Det tycker jag. Chansen. Ska vi beställa mer samtidigt? Ja. Ska vi ta hela den här sidan? Ja, hela den. Hela raden. Hela första raden. Den har vi redan tagit då, ja. Ja. Har vi tagit allt detta? Ja. Ja. Då tar vi en nacho tallrik, så har du nacho deluxe. Ja. Quesadilla. Kanske utan dem, ja. Utan till. En solas, ja. Ja. För det kan vi förklara för tittarna då, medan vi har dem på tråden. Ja. Att varje meny så ingår ju nachos till. Ja. Men i och med att vi redan äter det till de första tacorna så behöver vi inte göra det sen då. Vi behöver inte bocka av samma nummer flera gånger, det gör man inte ens i Keno. Just det. Det är 2-8 bara. Just det. En enchilada. En mix, jag vet inte vad det är. Texas chili, barbecue ribs då. Den är stor, Adam. Sen har du att göra den. Ja, det spelar in. Bra, tack. Det är bingolotto idag, ser du. Oj. Nu ska vi se. Jävlar, vad fint. Ja. Det känns trodde på 75% efter övertalning av dem. Okay. Hon trodde först 50. Ja. Hur många tacos tror du vi liksom kan sätta i oss här idag? Halva, i alla fall. Halva? 50%. Okay. Det var inga höga. 75%. Fast det här är både inte gott. Nej, fast jag tror att vi kan överraska idag. Vi har fått inside info från Elgigantens personal. Soft tacos var bara hela i sig. Det var ju ett tag sedan vi gjorde de här... Nytömningen. Ja, det har gått bra hittills. Så att våran sån globalistplan du vet, vi har när vi besöker restauranger och besegrar dem. Mm. Den liksom hoppas jag kommer växa idag. Det tror jag faktiskt. Alltså, eller så... jag känner mig säker på den här. Jag tror att det här blir enkelt. Lätt match. Men personalen, nej. De tyckte inte det. Det finns två mentorer vi har träffat under vår tid med den här kanalen. Mm. Så deras budord kanske vi ska ta med oss idag. Vilka är det? Först är det hon i Kalix, den här på kaféet. Och så att vi åt som hästar. Det mantrat ska jag försöka få med mig. Är det som äter som hästar? Och han, tullenpizzan, givetvis. Vi är starka killar. Då är vi starka killar. Jag kanske får äta upp det här sen då. Ja, du kommer äta upp det där i alla fall. Ja, men min liksom sägning är, jag tror inte den här blir svårt. Nu är man hungrig också. Jag tror att du är ganska färdig, alltså här. Fan, jag känner mig säker på den här. Lätt match. Men ja, halvvägs. Ja. Som hon sa, 50% kanske. Eller alla de här rätterna kan du få mellan köttfärs, kyckling, bönor, chili veggie eller vegan. Du tog ju lite veggie-grejer här nere, så att här nere har vi liksom en bonusbricka. Stjärnvinsten. Det dubbla vinsten och sånt. Ja. Bra. Vi måste ha en hög vinst också. Ni har chansen allihopa, tänk på det. Potten är 115 000 kronor. Mixmixen, och den var vegetarisk. Vilken var det som var? Mexmex. Mexmix. Mexmix. Ja. Bra. Där är... en av varje smakerna på tacos. Får man en sån liten före till det. Ja, just det. Och även till crispy tacosarna får man en sån före. Okej, okay. Tack så mycket. Men det kommer med, va? Det kommer med. Här har vi Texas chili. Och här är
quesadillas. Ah, och de är också vegetariska. Det här var det sista för Ja, det är nachotallriken. Det är nacho deluxen, det är också den vegetarisk. Okay. Och där är barbecue ribs. Okej. Okay. Tack så hemskt mycket. Det här är då inte ens hälften. Detta är ena raden. Här borta börjar vi. Där är tillbörjan. Den köper vi bara en gång. Hard shell tacos eller crispy. Just det. Soft shell. Med tillbehör. Detta är mixmax. Nej, det var inte den. Mexmix. Mexmix. Nachotallrik, quesadillas, chiligren. Ja. Och ribsen, Adam då. Just det. Vi börjar här helt enkelt. Ja. Och sen när vi har ätit upp detta så beställer vi mer. Ni som har sett den kanalen tidigare vet ungefär hur det här går till. Just det. Du sa att det här går i nuts. Det här är ganska mycket mat. Ja, men jag ångrar mig. Jag tror att det här blir enkelt. Du kan langa hit nachon. Vill du ha det? Börja med den här. Nej, men jag vill ha den här borta. Först ska jag ta med ett sånt stöddopp. Jag börjar med den här tror jag. Länge sedan jag åt den här crispy. Bra smak. Vad är det? Du fick en extra taco där också. Du fick fyra. En taco kommer inte liksom inte göra. Make it or break it. En down. Bra. En quesadilla. Jag får nog dra sopet. Ja, men det är det som är med de här crispy, du vet, de går ju, knäcks ju. Och så öppnas falluckan. Borta. Bra. Ju mer vi äter, ju mer normala ser ut för resten av gästerna. Ja. Om det kommer in någon nu så kommer de, fan är det här? Men någon, när vi liksom är halvklara, kommer de säga, okej, någon sitter bara och käkar tacos. Det är inget. Nej, så. Inget att köta om. Det här då, en hard shell taco och den här då, grejen. En enchilada. Ja. Mm. Men du är fan snart klar. Du äter som fan. Det är lika bra. Jag förstår vad du menar när du säger 50% i och för sig. Det är ju en hel del. Det var mer än vad jag trodde. Men jag ska inte säga så mycket. Jag är starkare. Hör du? Du sa att det här går i ett nass. Det här är ganska mycket mat. Ja, men jag ångrar mig. Men den är också mat i den. Jag börjar med den. Jag väntar tills jag får bort allting, för annars så blir moralisk spärr. Här är bönor och kött då. Så här klassisk biff. Den är goda. Ja, fin. Det var mycket, men det ser mycket ut, men det är inte så mycket. Färdig. Jag ska dra den här även också bara. Så gjort. Typ jag ser den. Jag behöver ingen halvlekspaus. Jag fick ett bröd här också. Ja, man kan ska göra sin rulle. Mm. Ja, på den här frågan har jag tagit mig vatten över huvudet. Asså? Är du rädd eller? Lite. Men jag ska inte säga så mycket än. Jag är stark idag. Hur är det? Men jag blir orolig. På riktigt, ja. Ja. Det är inte på skämt. Nej, vad skulle du skämta nu? Nej, jag vet inte. Ja, wow. Ska du beställa? Ja, beställa igen. Jag ska bara få gå ut. Nu är den här avverkade ju. Mm. Burgare. Då skulle jag vilja ha dem. Ja. En av varje. En av varje. Ja, vi kan ta två vegetariska och en med kött. Vilken vill du helst ha? Sen behöver jag ett bryt. Jag behöver en shake. Strawberry shake. Strawberry shake. Ja, jag tror vi börjar där. 1, 2, 4, 5, 10, 11, 12, 14. Hem han kommer och du har vunnit en årsförbrukning. 52 förpackningar. Finska pirog. Tycker du om piroger? Nej. Alltså. Jag måste lasta av här. Jag har ju salladshögen. Klar? Klar. Alltså, grejen är så här. Får jag börja? Då känner jag att de kommer inte bli någon. Det är bara tjoff, tjoff, tjoff. Borta, tror jag. Mm. Ja. Och burritos. Ja, det är det. Så jag känner ändå att vi är på god väg. Mm, bra. Vi har ju tagit det här är absolut värst. Början kan vara tunna också. Men taco bara har ingenting att sätta emot. Mot dig. Men jag tror att du är ganska färdig, alltså här. Du känner dig oövervinnlig idag? Ja. Okej. Okay. Tills början kommer in. Aha. Men jag kan säga det, för de uppmärksamma tittarna där ute. De vet ju att jag precis satt och åt en sån här. Ja. Så det är en dublett, så den kan du skicka. Ja, den passerar gå med mig. Men vi har redan ätit den en gång. Va? Jag ställer den för de andra gästerna. Ja, det är till galten. Ja,
Du har hot sauce på den också. Och gräddfil. Ja, men hot sauce. Ja, det är ost i botten också. Vegetarisk. Kanske lättare. Jag säger att man inte blir mätt på vegetarisk mat så. Det är bra. Ja, nu kommer första. Där har vi originalpurén. Det är den med kött, eller? Det är den med kött. Mm. Och det går ut. Är yoghurt-shaken. Ja, trevlig. Den kommer lilla. Där har vi de två vegetariska färgerna. Ja, nice. Det är pink. Pink och barbecue. Ja, tack. Det var en rejäl baddare. Så här ser det ut. Men han är elgen, det kan du säga. Han frågade om han ska köra måsen. Jag sa att jag kan inte komma sen. Han vill se måsen då. Ja, han var mer nyfiken på att han ska använda den taktiken. Mm-hmm. Bra. Ja, den är borta. Vi beställer mer nu. Jag måste ge det en sekund bara. Det finns ingenting med parmenin som lockar i den här gästen. Okay. Men det är burrito på listan. Klämmer du två burrito till då? Ja, då. Klarar du? Testa. Uh-huh. Jag kan beställa en. Jag vill ha båda burrito. En av varje? Ja. Men är vi halvvägs nu då? Nej, det är inte riktigt sen. Mer. Fan, det här nere här är. Vi bara skickar på dem. En av varje burrito. Jamen, här kommer 56. Kattmat! Har du katt? Jag är katthatare. Är du... Det finns väl ingen som kan vara katthatare? Jag tycker inte om katt. Nu har du i alla fall vunnit 25 katter och 50 burkar kattmat. Ja. Jag vet. Tack så mycket. Detta är dödens tallrik. Nej, det där var svår även om du bara kommer inte åt. Utan något annat innan. Nej, men den har någon liksom aura. Egenskap. Den har en påverkan på mig. För jag måste börja göra mina stretcher ner. Okej. Okay. Det borde inte vara på den här burritorna. Jo, men jag vill att de ska, när jag kommer in, ska bara... Men jag börjar känna av maten. Och du har börjat massera det? Ja, men det är inte farligt som det ser ut. Okej. <Okay. laughs> Det är mest att jag tänker att i förebyggande syfte. När kör du trumman? Nej, inte än. Jag är en gorilla. Du kör inte den? Nej, inte än. Allt är borta. Borta och borta. Början är inte borta än i och för sig. Han står beställda. Där. Beställda. Ja, han står där. Det vi har kvar är en nattvittallik till. Ska jag ta den eller vill du ta den? Nej. Ja, men det här var... Alltså, det här var... Den var tung. Den lille nattvittallikan håller på att besegra mig. Att han var så illa. Vissa saker kan vara väldigt små men elaka. Lite men dödlig. Mm. Lite som svarta änkan. Kanske. Det är den här. Jag har den här. Men han har bara ett ben kvar, den änkan. Det är bara ett chips. Två. Men du sa innan vi åkte hit att det här var ett nafs. Det sa du ju. Ja, det finns ju på filmen att jag har sagt att detta var lätt. Jag kanske får äta upp det här sen då. Jag tror inte den här blir svår. Ibland blir man överraskad av sina motståndare. Ibland går man in med gott för självförtroende och man liksom... Man scannar menyn, det är lätt. Vänta sig bara en god början. Den blir fin nu för dig. Mm. Det är kul. Bort. Jag måste köra till en nollställning. Jag måste ha en liten nollställningsceremoni. Första steget är att ta vatten. Sitter. Skaka ner bort alltså. Att man, ja. Man hänger liksom rester på den. Man så torkar man rent sig. Nu är det dags. Nu kommer det mer. Ja, bra. Ah, trevligt. Där är den med chili veggie. Ja. Och där är burrito med bönor. Gud, ja, trevligt. Tack så hemskt mycket. Mm, tack. Okej. Man var tung. Men det är pulled pork. I ett hamburgerbröd. Salsa, jalapenos, rödlök, guacamole och romansallad. Och var det bröd? Högst upp och längst ner. Mm, okej. Man får den här på ätan med mysbyck. Men det här var ganska bra bryt mot den där... Ja. Nachos. Mm. Nästa rätt på den här menyn är ju nachos. Innehåller den nachos? Nej, det är nachotallrik. Ah. Ja. Det går bra. Ja, det går bra.
Jag kommer snart börja köra lutet, tror jag. Framåt? Framåt, ja. Jag låter gravitationen jobba med mig idag. Alltså jag måste vila lite. Va? Jag måste fasta lite. Alltså 10 sekunder. Så klappan till att somna. Alltså gör han det? Han när han sover. Ja, då är jag som minst motstånd. Vet du vad jag ska göra nu? Nej. Bryt. Nej. Ge upp. Nej. Sen koppla in en viss fågelart. Jaha. Måsfamiljen. Trut. Trut eller mås? Spelar ingen. Du kan inte ta fiskmåsen för han är flytt söder. Jag får ta truten. Gråtruten. Ja, på vintern är det gråtrut. Sommaren kan vi köra fiskmås. Ja, då kan jag inte säga att jag ska koppla in måsen utan det är truten. Elganten-killen, han sa fel då. Ja. Han frågade om du skulle koppla in måsen. Men han hade inte koll på att måsen flyttar. Att det är flyttfågeln. Men truten han stannar. Ja. Så den kan man alltid koppla in. Mm. Tekniken är samma för det är samma fågelfamilj. Trutar de där, vet du? De här svinen, det är de som är helt annorlunda. Ja, för de kan ju slänga ut en pizza. Ja. Så kommer de att ta. Hel. In the face of the enemy. Like the enemy has no power over. Jag lyfter av den här saken. Trutar gillar inte brödet. De älskar brödet. Number one bread lovers. Är det? Mm. Jag trodde det var italiens. Men vi var emot alltså. Det måste jag säga. Det börjar bli jättesnyggt nu. Alltså jag skulle nog säga att din teori där med 50-75% någonstans, det är ganska sant. Mm. Ja, men vi kämpar vidare. Ja, gör vi. Ska ni ta barnmenyn också? Barnmenyn också. Barnmenyn också. Sen kommer dit, för jag kommer alltså. Jag måste ta 2 minuters paus innan jag tar det. Ja. Jag friserar min sån. Jag kammar håret på min som började. Jag ville få han lite vacker nu innan han ska äta upp han. Det är en begravning. Ja. Nej, men du vet, man vill göra dem fin innan för sista resan. Ja, i grekisk mytologi så lade man mynt på ögonen för att de skulle ha pengar till Karons eller vad fan heter han? Ja. Faros eller Karon eller Karen. Mm. Något sånt. Har du en femma med dig? Lägga här på. Ja, nej. Tyvärr. Mätt. Ja, men vi kommer inte klara den här, vet du. Inte chans. Ja, jag kommer inte bli sådär med efter den här. Vad sa du? Ja, det finns ingenting att få ner med den här. Nej, det är väl något alltså, sådär. Nej, nej. Men jag kommer inte... Alltså, jag får inte i mig den. Jag känner nu att det är liksom... Jag får någon slags köra någon slags... Kan du inte få in den här början i axeln? En burrito i varje axel. Jo. I biceps. Det hade väl varit trevligt, men... Då måste de passera munsvalget. Alltså munhålan. Innan de kan sätta sig där. Och struphuvud. Den är satt ner där ju. Ja. Nej. Ja, jag är upp. Ska jag ta upp detta på? Ja, du är inte sugen på den. Ta den om du vill. Men då är den här som jag beställde in den, burritorna då. Det är den. Den är tillbaka. Den är, du får kryssa, ankryssa den. Ja. Jag hoppas det var ett undantag det här du. Ja. Kan det vara möjligt? Jag är i herrans namn. Så vi har ätit. Ska jag räkna eller? 1, 2, 4, 5, 10, 11, 12, 14, 15. 2... 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13. Hur många är det totalt? 25. Då kom vi precis över 50%. Det var som din teori då. Du hade rätt från början. Vad vinner jag på det? Äran. Ja, vi vann inte så mycket heller. Förutom att bli mätta. Vad har du att säga om menyn då? Den såg lätt ut för ögat. Den var svårare för magen. Ska jag säga. Ja, det vi har ätit nu är 13 hela... Alltså originalportioner av allting. Ja,
Och det är inte... Fysiska menar du? Nej. Nej, men det är inte med hela menyn. Nej, men då hade du behövt ett par gubbar till. Ja, det blev en halv bingo idag ska man säga. Då får vi väl säga då att Taco Bar Mölndal har besegrat oss. Det skulle man verkligen kunna säga. Den här globalistplanen vi pratade om förut i början. Den har fått ett bakslag. Den har fått ett bakslag, ja. Men det betyder inte att vi ger upp. Världsherraväldet är nära. Bara det att vi får byta taktik. Jag attackerar inte Mexiko en gång till. Jag funderar på att omringa dem. Kör Brasilien först. Brasilien kanske tar där nere så att de blir rädda. Sen går och tar vi USA, pressar ner dem. Sen är jag tillbaka hit på Taco Bar med nya taktiker. Men det är ett tag till dess. Det blir en annan fredag som man brukar säga. Ta den här doggy bag. Jag vinkar bara. Vi ses väl på fredag. Eller nej, vi ses innan dess tror jag. Vi kan förvarna tittarna att vi kommer ses innan fredag nästa vecka. Mm, vi ses. Vi ses i ett extra klipp som kommer om ett par dagar. Hej hej. Nu känner jag för att sova. Tror han har sövt, tror. Hallå? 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 Jag hoppas det var ett undantag det här, du. Hallå? Säg något, älskade vän nu. Hallå? Hallå? Hallå?